du säger att det är en fri förhandling, att du fått förklara det för din klient. Har han ingen tro för det svenska rättssystemet, eller hur skulle du förklara hans inställning då till den här processen? Ja, det börjar nägas i kanten rätt ordentligt. Det gjorde det redan under förhören, där han fick höra från förhörsledaren att han skulle komma att dömas. Och därefter så har han ju blivit dömd, och han är såklart väldigt besviken på det. Nu sitter han i samma förhandlingssal och han förstår ju att det är jättesvårt att få ändring, men han hoppas fortfarande. Vad ska han göra? Har han tro och förhoppning på att det kan bli en annan dom, eller det låter på dig som att han känns uppgiven? Inte helt uppgiven. Jag försöker såklart att förklara allt som händer. Men det är ju han som utstår att sitta frihetsberövad, att forslas runt på det här sättet. Med handbojor på sin arbetsplats, och självklart så är det väldigt svårt för honom. Du nämner ju det här med förhören då, som du tycker att man föregår själva rättsprincipen eller själva rättegången. Är det något annat som han är besviken på från rättsväsendets sida som han tycker att har gått fel till? Nej, men det är ju att han har behandlat som han har gjort av förhörsledaren, och att han har blivit åtalad och att han har blivit dömd. Att han fortfarande sitter där han sitter. Han har hela tiden haft samma uppfattning, och han har inte någon gång försökt att rätta till någonting för sin egen del. Han har sagt saker som han kunde lagt på ett annat sätt om han ville bli fri. Men han har, och du vet alla som har jobbat med det här, hållit samma linje. Han har kunnat rätta polisen i vissa lägen och anser, som han själv säger med bestämdhet, att han har sagt precis som det är hela tiden. Och jag har ju självklart som försvarare talat på djupet med honom om alla de här frågorna och hans möjligheter till andra lösningar och så vidare. Alltså, vi har talat länge och på djupet många långa stunder, och han har aldrig någonsin varit inne på minsta sätt på att det är annorlunda än vad han säger inför rätten och inför polisen. Så hur menar du? Det är väldigt starkt i förhållande till att han har utsatts för de här förhören som vi har gått igenom nu i hovrätten. Hur menar du att han kunde sagt på ett annat sätt om han ville bli fri? Jag menar att det finns alltid detaljer som man kan frisera om man är lagd åt det hållet. Det är så otroligt mycket detaljer i detta. Men han menar sig att jag säger som det är, och vi som jobbar med det har sett att han har hållit samma linje hela tiden.